En märkt. Åh! Fucking perfect! Vilken keps ska man ha idag? Den kanske. Hej på er. Troligare är ej, men idag blir det en vlogg. Åh, vad tid det här tar. Ja, idag ska vi som sagt, vi ska ta den röda 740, vi ska åka till Storvik och tanka en dunk så att vi har soppa till LT31. Jag är ju alltså hemma hos mig nu, vi ska till garage, det är målet. För att vi ska traila dit en skrotbil som vi körde med här hemma för typ 2 år sedan, det är alltså den här. Här är våran Volvo 944 med förgasarmotor. Och den här ska plockas ner i delar och karossen ska skrotas. Så den ska vi köra. Men vill börja med att hämta bensin så vi åker. Vi har använt våran Suzuki för att dra fram den ifrån baksidan. Så den har fått stått på laddning över natten. Bästa gårdstrakten. Se hur det är då, nu har jag tankat 800 kronor fattigare. Blä. Kan vi göra någonting åt det här soppapriset eller? Bara, oh, det är så dyrt att ha det här som hobby. När man tycker om att hålla på med bilar, det ska fraktas bilar, det ska köras massa bilar, så kostar det hur mycket som helst. Men jag har tankat och jag väntar på Isak. Ska komma hit när som helst, så ska han följa med hem till mig, så ska vi tanka LT:n och ska åka till Sandviken och ska vi möta upp Mr. och Thea, ska vi åka äta och sen ska vi åka lasta av bilen, så ja. Det rullar på. Kommer han. Mannen, myten, legenden. Lillflickan. Good morning sunshine! Hej, vloggen. Hej, vloggen. Nu har jag spenderat alla mina pengar på det dyraste stället som existerar, macken. Så nu lär vi åka heller i någon dum bil för att frakta massa bränsle. Ska vi leta på en pizza med Mr. och Thea? Och kebab. Ja, det är planen. Ja, bra. Ja, tillbaka hemma på gården. Nu får du ta soppadunken som ligger i skuffen. Okej. För er som inte vet det så är det här min praktikant när vi umgås. Han byter däck åt mig, skruvar. Flytta soppadunkar. Ja. Vi ska åka den där. Ja. Och så ska vi ta reda på hur långt vi kommer. Jag orkar inte tanka. Så förhoppningsvis tar vi oss till macken i Sandviken. Går det bra? Nej, jag slog i knäskålen i rattstången. Vill du försöka stänga huvudet? Ja. Det sitter ju något med en låsmekanism på den här cykeln. Den funkar inte. Kom igen! Gå ner där. Man behöver bara rikta in den lite. Det är för gammalt. Här har vi ekipaget. Spenderar lite mer pengar på bränsle så. Nu ska vi äta mat. Ja. På Jensas. Vi borde möta upp Mr. och Teda. God bil, är det någon som känner in den här bilen eller? Kommentera nedanför. Vill veta. Vill ni ha tillbaka den? Kommer finnas på Hammarskrot om piskvart. Undrar om det är Thea som sitter bredvid och kör. Sälj den här, flytta den här, gasa inte så mycket. Åh, kändisar. Åh, kändisar. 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 Är du trött? Standard. Har ni sett den här levande fuckboy igen då? Jo, jag har hört några stories här på vägen hit kan jag säga. Har varit erbjuden en avsugning i skolan till den. Vad blev du? Ja. Han tackade nej på naturen. Var det hon som ville knulla på toan? Ja. Det var mycket sånt. Är det nu vi ska köra en sån här mukbang? Mukbang. Det här är en pommes frites. Vill du smaka? Oh, riddaren på vita hästen söker sin prinsessa. Finns någon som vill uppleva äkta kärlek och vill bli toj med storm? Hur svårt kan det vara? Och så 3 röda rosor. Jag är 82 lång och jag är inga kids. Jag är helt nikotinfri. Jag skriver mer till dig senare. Oh, det är dags för mat.
Nu kör vi mukbang. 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 Ja, nu ska vi kasta på fritt på varandra. Ja. Här har vi pizza med kebab och pommes. Och kebab och någon annan kebab med sås och pommes. En exakt kopia utan grönsaker. Fast de vill ha grönsaker. Dåligt. Jensas. Mm. Sponsra. Här har vi sås med pizza och kebab. Livet. Ja. Nu ska alla bara drälla i sig det här så vi kan göra något. Goda där ute där. Det ser jävligt bra ut. Är du onöjd? Finns det garanti? Kan man lämna tillbaka den här eller? Är du? Nej, ingenting. Ja, tack för maten. Tack för maten. Tack för idag, slut för idag. Hejdå. Är du mätt och belåten? Jo. Det har rostat igenom. Åh, vill du höra vad man typ? Nu ska vi åka till garaget och göra något vettigt. Nu har vi hittat till garaget. Nu ska vi... Vi ska inte gå in och kolla TikTok en halv timme innan vi gör något vettigt. Det är kallt ute, så jo. Just det. Vi lär typ brumma igång den där och brumma ut den så att vi kan brumma in den där. Och då får ni höra... Jag tänkte säga cold start, men det är varmt här inne. Men det är fortfarande cold start. Jag skulle fortfarande vilja prova att starta den där när det är typ... Förstår du när man har fått dit båda turbosna hemma på gården när det är typ 20-25 minus ute? Ja, de i USA de kolstartar ju vid 5 plus grader så vi kan väl starta här inne och säga kolstart när det är 15. Ja. Vurstingen. Jag vet inte när den här vloggen släpps om det har kommit ut något annat om den här, men här är den! I sitt fantastiska nuläge. Ja. Den är ju så jävla fet! Asgod! Gud vad duktig du är på sånt här. Hur går det då? Men här vrålmaskinen kan man ju få alla små brudar. Titta, den står här. Jag lyckas haffa en i alla fall. Ja. Hur går det? Ja, men det är pyspunka på allting. Men du, det sågdans ju lite grejer här. Nej. Nej, det ska vara så. Men här är det här kardanförgasarsnöret alla pratar om. Ja, den går ju där inne. Och så gör man så, ja, och så gör du så här för att spänna det. Krockkudde kommit. Men nu är han inte ens rullar alls. En märka. Fucking perfect! Det är jävligt ut eller? Ja, det är ju typ helt. Det gick skitbra ju. Ja! Hur gick det med min fina person? Ja, det är inte bra. Hur ser det ut? Det är olja igen. Ja, okej, okay, okej. Okay.
Den är rund. Har du runda grejer? Mm, när väl. Mm. Det luktar Volvo här under. Ja. Vart är vi och skruvar? Det där. Eller nu slår vi skruvstället. Snart kommer en motor baklänges här, känner jag. Förklara tack, vad händer? Va? Vad händer? Nu har vi precis på lyft tjockamockan. Och så ska vi lyfta... Ska vi ur den här gamla A-maskinen? Ja. Och kardan för gas och snöret har vi tagit bort? Ja. Jag vill bara... Kolla husvagnen. Gud vad du kan veva du. Här var en kabel. Det är för enkelt. Oj. Jävlar, blam. Japanfasoner. Böttsänkt. Ja. Är ni nöjd nu eller? Alla följare. Vi rycker fjädrarna ordentligt. Och här är det UK-kapat. För drifting. Åka lägre. Nej, det är för drifting. Det är för drifting. Vad håller pappa mister på mig igen? Kom och kika här bland annat skrot. Moj. Här är vårt sätt att lasta en bil utan fram- och bakvagn. Jo. Yeah. Vad har du gjort? Ja, jag spände. Nu går det inte att släppa på skit. Nej, vad dåligt. Hur tänkte jag här då? Jag tror du tänkte med rövhålet. Jag tror inte jag tänkte alls riktigt alls faktiskt. Kan du göra det? Det här ligger jättefint spänt. Duktig mister. Jack är avundsjuk på dig. Kolla hur han har gjort bort sig här. Ska du ha en glass eller vad gör du här då? Hur fan ska jag släppa glassen? Ska jag sparka lite på skärmen åt dig? Köp merch och bli lika smart som mig. Du, jag är rädd. Men börja inte du också. No. Hur går det för dig, Jack? Det går bra. Ska jag ha lite liten band till den här då? Det är huvudblåset. Så. Nu sitter han stumt där. Inte du också. Slog väl i knä där. Men du har inte slagit skärmen in, eller hakan i skärmen. Oh. Nu är det slut. Jo. Slut för idag. Tack för idag. Donat. Eller hur? Vi har en åsna här borta som inte har matat, så den låter konstigt. Jag glöm bort hur man låter. Har ni inte bara en hållskiva kvar eller? Nej, vi har ett par stycken. Fan tog du vägen där? Säg godnatt! Godnatt!